trafik i relationen Jönköping. Det gäller E4 norr om Skillinge, eller efter Skillinge ut mot Jönköping. Är det så att det är någon som är ute och cyklar på motorvägen, det ska man inte göra. Dessutom saknar den här cyklisten belysning på sin cykel, så att det ställer till stor fara både för cyklisten själv och andra trafikanter. Cyklar alltså norrut efter Skillinge ut mot Jönköpingshållet.